Hej och välkomna till kanalen. Idag är det fredagen den 11 augusti. Och jag är i Stockholm som vi nog har listat ut. Jag åkte väl mest hit för att ta en sväng till Slussen och kolla hur det ser ut. Annars hade jag nog hållit mig hemma då. Det är ju då lite ruggigare väder här än vad det var i Nyköping. Så att jag blir nog inte här så här jättelänge. Men jag ska väl ta knalla bort till Slussen. Jag befinner mig på Munkbroleden. Ska ta och pipa över till andra sidan här. Fan, det var så ruggigt. Tur man tog med sig en extra tröja. Det är nästan läge att dra på den snart, känns det som. Men man får väl stå ut en stund. Blivit några klipp här på Slussen. Nu när man inte springer förbi var och varannan dag så ser man ju förändringarna lättare. Det får gå lite tid mellan gången om man är här. Jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på, men jag behöver tanka av lite vätska så jag ska nog kiva en mugg någonstans. Så får vi se vad som händer. Jag satte mig på Café Tårtan
och hon ska hoppa den. Ta en liten bulle och en kopp te. Jag hänger lite bilder på väggarna från tv-inspelningen Tårtan med Carl-Johan De Geer och vad fan om han har tagit i hösten. Jag får med det här kaféet ha ett annat namn en gång i tiden. Och att det hängde mycket äldre herrar som fotade. Mest med Leica och svartvitt film. Men jag tror den eran är över. Misstänker jag. Skål. Jag får väl sitta här en stund så får vi se vad jag hittar på efter jag har fikat färdigt. Jag fick en hiss, en kopp te och en bulle på det gamla anrika kaféet. Där man spelade in den här stantårten för mig. Som jag inte brukade titta på. Nu är det lite fråga om jag ska hålla mig på Söder eller om jag ska hålla mig i City. Ifall att hemlängtan hoppar upp axeln och knackar en i huvudet. Då har man ju nära till centralen. Men jag tror att jag rör mig in City. Så får vi se vad det blir av det här. Ja, jag var inne var på Lidmar och kollade vad som hängde på väggarna. Och det hängde ju en hel del bilder från franska rivieran främst. Carrie Hollash tror jag de flesta bilderna var av, eller vad fan han heter. Och naturligtvis hittade jag två som jag skulle vilja ha. Med Helena Christensen, min favoritmodell utav alla toppmodeller. Men 6000 dollar plus VAT och lite andra jävla avgifter så räcker nog inte min plånbok till. Men de skulle jag ju kunna ha hänga på vägen. Faktiskt rätt bra bilder. Anledningen till att jag klev in på Lydman var väl att det började stänka lite, men det var tydligen bara några droppar. Men det är jävligt svart. Jag vet inte om man ser det, men de ser inte så roliga ut de där molnen. Klockan är 11:01, så jag funderar på att slå till på 1:45 tåget hem. Så jag ska väl röra mig åt centralen hållet. Så jag tycker det känns som det räcker med det här besöket idag. Ja, då börjar det fan regna. Oj då. Jag går ut kanske. Man kanske skulle stanna kvar på Lidna. Men får vi krypa in under någon trea här. Jag tror inte det blir så häftigt regn. Inget kul med regn. Står jag vid Berzelii park. Det är ju bra om man startar kameran när man bloggar. Sitter en gubbe och glor där som fan. Men jag var till polisstationen i Nyköping i onsdags och fixade nytt nationellt ID-kort. Man behöver ju ha det. I framtiden alldeles om man ska uppdatera sin jävla bank-ID kan man behöva ha det. Så jag tänkte lika bra att beställa tid och gå dit. Och det skulle ta 4-7 dagar att få det. Och nu fick jag sms precis som att det var färdigt att hämtas. Så att jag får hämta det på måndag. För så jävla bråttom gör det inte. Sen om det ska fortsätta stänka. Men jag tror jag stoppar ner kameran så länge så får vi se om jag vloggar någon mer eller filmar någon mer här i Stockholm. Annars syns vi hemma i Nyköping.
Ja, så var man hemma i Nyköping igen då. Ja, det var ju lite bättre väder här än vad det var uppe i Stockholm faktiskt, måste jag säga. Borta bra men hemma bäst, tycker jag nog. Ja, nu är det bara gå hem och stoppa något i magen för jag är rätt hungrig och jag tänker avsluta den här vloggen här och nu. Så får vi se vad som händer nästa helg. Eller jag vet vad som händer nästa helg, men det tar vi då. Så nu packar jag ihop och tackar för idag. Så får ni ha det bra till nästa gång. Adjö.